Tjena. Idag. Tjena. Och välkomna tillbaka. Jag tror faktiskt att jag hittade en pyramid här. Med massa sand. Alltså, vem är det som har fyllt de här? Jag hittar bara en massa skitgrejer. Alltså, kom igen. Ingenting är bra. Men jag kan göra en klocka. Jag kan göra en klocka. När jag har gjort en kompass. Låt oss få se här lite. Hitta crafting här. Jonas. Vad är det? Jag måste få hem nu. Klockan är 3. Vi har bastu. Vi måste basta. Det är så att du inte vill det. Ja, men jag måste ändå basta. Som mamma. Så är det därför. Hallå. Du kan stanna här lite. Så. Jag hittar inget hur man gör det. Bravo. Så. Va? Är det lugnt? Endermans inte farliga på dagen. Men om man stirrar på dem så rasar de till.
Så om du ser en Enderman, kolla inte på den jättenoga. Jag hittar mat sen. Vi ses sen i nästa video. Det här blev ingen bra.